Ja, Det brukar vara ganska kaotiska bilder. Mm. Så här brukar det nämligen se ut när finansministern lägger fram sitt budgetförslag inför riksdagen. Men inte i år? Nej, du, det blir ingen nådig lunta på torsdag. Inte så vanligt i alla fall. Inga budgetpromenader och ingen mediekalabalik. Istället så lägger då övergångsregeringen, som fortfarande är då socialdemokratisk och miljöpartistisk, fram en budget utan politisk inriktning kan man säga. Och den kan bli en liten kallux för myndigheter och kommuner. Det återstår att se. Vi säger god morgon till Magdalena Andersson, finansminister. Mm. Eh, innan vi går in på teknikaliteter. Du hörde Annie Lövs nej precis här i nyhetsmorgon mm. till Ulf Kristerssons regering. Hur, hur, hur kommenterar du det? Nej, men det tycks ju då som att Ulf Kristersson inte kommer tolereras av riksdagen på, på omröstningen imorgon. Och då blir det naturligtvis en ny vända hos talmannen. Och jag hoppas såklart att det här så snabbt som möjligt kan lösa sig. För det, Naturligtvis vore det bra för Sverige att, att få en regering igen. Mm. För Det finns ju mycket som man inte kan göra när man är i övergångsregering. Mm. Men vilket ansvar har Socialdemokraterna över att det situationen ser ut som den gör? Jag kan konstatera att det var ju en andra partier som fällde statsministern utan att uppenbart ha en plan för vad man skulle göra efteråt. Mm. Men att ni nu står bredvid och är ganska tysta och tittar på, på alliansen som spricker mitt i tu. Det är vad ni gör nu kan man säga. Jo, men såklart så är det ju också. Vi är också en övergångsregering och då ska man ju inte vara politisk. så att, Det vi ser nu är ju rörelser inom högerblocket i Sverige så får vi se vad det slutar någonstans. Mm. Ja, om vi ska gå över då och prata om budgeten. Det är ju liksom en historisk mm. händelse. Har en har du någonsin jobbat under liknande förhållanden? Att liksom arbeta fram en budget utan en egentlig politisk inriktning? Nej, och jag har aldrig jobbat på det här sättet. Och Sverige har ju aldrig varit i en sån situation förut heller att en övergångsregering har lagt fram en budget. Mm. Så här har vi ju banat ny väg, brutit ny mark och försökt hitta ett balanserat sätt att jobba på utifrån den här, utifrån den här situationen. Och därför har vi också haft kontakt med allianspartierna och med vänsterpartiet i riksdagen för att vi ska kunna hitta ett bra arbetssätt som också kan tolereras av riksdagen. Kan du peka på något eller några, ska vi kalla det, reformer eller punkter som, som, som ni har kunnat enas om, ja, utgått... även över blockgränserna? Ja, vi har ju så här, diskuterat med dem och så, vår bedömning är att de kan acceptera det sätt vi har jobbat på. Men det är klart, det är ju regeringen som tar ansvar för budgeten. Men vi har utgått från, från den budget som gäller för i år och sen har man gjort ett antal justeringar, till exempel för att priser och löner ökar så att myndigheter ska kunna fortsätta sin verksamhet. Det handlar om att det är fler barn som föds och då behöver man justera barnbidragen utifrån det. Mm. Men det är liksom inte stora nya reformer på det sättet som det var till exempel för ett år sedan när jag kunde presentera mer pengar till sjukvården, höja barnbidragen och, och mycket mm. Men annat. Det här kan väl få konsekvenser också då som vi sa för kommuner och landsting och så vidare, då, att man kanske inte får eh, bidrag och tillskott som man hade räknat med? Nej, eh, så är det ju. Där tror jag, många kommuner och landsting hade räknat med att de generella statsbidragen Ja, statens stöd till kommuner och landsting ska höjas nu från 1 januari. Så, och det kommer ju, kommer ju inte vara med därför att alla det som man har tänkt sig, som trappor uppåt i budgeten, kommer ju inte vara med. Men inte heller, inte heller det som har varit så att säga, satsningar som ska avslutas, de kommer ju då å andra sidan förlängas. Och där finns ju också pengar till kommuner och landsting. Mm. Men vad skulle du säga, vi pratade om det. det är ju en historisk händelse, vilka är liksom de största utmaningarna? Har varit för er i den här processen? För alltså det första är det klart, det är väldigt frustrerande. Jag menar, vi har ju pratat ner valörer valrörelsen om alla saker som vi vill göra nu under den här kommande mandatperioden. Så man hade ju verkligen velat lägga fram en budget som var fullspäckad med, med många reformer. Så kommer det ju inte bli. Men sen är det ju också, det är ett nytt sätt att jobba på samtidigt och där man ju då inte får göra allt det som man önskar. Samtidigt som det är väldigt arbetsintensivt för det är ju tusentals sidor med analyser som, som ändå ska göras. Så att det är klart att det en, har varit en frustrerande process. Men, eh, jag hoppas ju att det så snart som möjligt blir en ny regering så kan den lägga fram en ändringsbudget i början på nästa år. Och, mm genomföra de reformer som man vill. Moderaterna har ju sagt att de kommer lägga fram en egen budget. Vad får det för konsekvenser att andra partier lägger fram sina budgeter i det här läget? Ja, inte för den här processen som vi har haft i regeringskansliet utan vi tar ju fram den här budgeten utifrån de här kriterierna som vi har jobbat utifrån. Det blir ju då en avskalad budget utan partipolitisk inriktning och sen är det upp till riksdagen att behandla den. Och där kan jag som... Finansminister i en övergångsregering som ska lämna fram den här budgeten, och jag bedömt, att det är inte är upp till mig att sen värdera hur riksdagen väljer att behandla den. Nej, det är det ju en sak, men ja. det kan det få konsekvenser med. Alltså, kan det till exempel få en konsekvens att ni socialdemokraterna lägger fram en egen budget, alltså inte en regeringsbudget utan en egen alternativ budget? Ja. Så här har du inte sett ut innan, menar jag? Nej, så här har jag inte sett ut innan. är det ju att det blir en övergångsbudget, mm. men så ser det ju inte ut nu då bara. Mm. Ja, nej. Den frågan är för tidigt väckt. Nu, nu lägger vi fram den här budgeten. Får vi se, se vad som budgetpropositionen då får man se vad som händer sen. Men det man möjligen kan säga där är att erfarenheterna från 2014, när det var en motion som gick igenom snarare än propositionen som gick igenom Riksdagen, att det var inte alldeles lätt att styra landet utifrån en motion. För den är ju inte alls lika detaljerad som en budgetproposition och där ju, ja, hundratals tjänstemän i regeringskastlivet har jobbat med med den produkten till skillnad från en budgetmotion där man ju har ett, ett litet utgångskansliv som kan stödja det arbetet. Så det är stor skillnad. Mm. Mm. Ja, en historisk vecka på många sätt ja. och en intensiv politisk vecka. Stadsministernlösning imorgon och så ska budgeten läggas fram ja. på torsdag. Ja. Magdalena, innan vi slutar. Bara, är det naturligt nu om det blir ett nej imorgon till Ulf Kristersson, vilket det blir, då att nästa vända går till Stefan Löfven som du ser det? Det är ju helt upp till talmannen, men jag menar Stefan Löfven, om det är samma regeringsunderlag som har varit nu, en samarbete med, eller regeringssamarbete med Miljöpartiet och sen budgetsamarbete med Vänsterpartiet, det har ju riksdagen redan prövat och sagt nej till. Men det är helt upp till talmannen. Tack snälla för att du kom hit. Mm, tackar.